Sverigedemokraterna ser ut att gå mot ett nytt rekordval i höst. med ett stöd i opinionen på 20%. Mm. Men fortfarande så så är det så att de andra partierna stänger dörren för Sverigedemokraterna. Eh, och här skiljer vi oss faktiskt åt eh, mot två av våra nordiska grannländer där eh, högerpopulistiska partier har ingått i regeringen på senare år. Mm. Frågan är om man kan tänka sig en liknande utveckling i Sverige eh, efter valet? Ja. Vi ställer frågan direkt till Ljungvar, som är bland annat forskat på det här. Du är docent på Södertörns högskola och expert på högerradikala partier. God morgon. God morgon. God morgon. Alltså, kan det bli så att Sverigedemokraterna kommer in i en regering i Sverige till exempel efter höstens val? Ja, De övriga partierna har ju isolerat Sverigedemokraterna mm. fram till nu. Det vill säga Man vill inte förhandla med dem, än mindre bilda regering med dem. Och trots att de nu ser ut att växa för det tredje valet i rad så är det rätt osannolikt att de kommer att ingå i en regering efter valet i september. Mm. Eh, vi har två stycken kartor mm. med oss den här morgonen. Eh, vi ska titta på den första, som är en karta över Norden där vi ser hur stort stöd populistiska högerradikala partier fick i senaste valen. Mm. Finns det något som sticker ut här som du skulle vilja peka på? Nej, jag tror att man ska se det så här: Att de här partierna har, är ju partier som har mellan, ja, idag, mellan 15 och 20 procent av, mm. av väljarnas stöd i sina partisystem. Och de här partierna har ju funnits ganska länge i de nordiska politiska landskapen. Däremot har de ju haft sina största framgångar under de senaste tio åren. Mm. Och det som jag också sticker ut är trots att de har haft olika parlamentariska ställningar. alltså den fråga som ni ställde, har de suttit i regeringen? Mm. Hur behandlas de av de övriga partierna? Så ser det rätt likadant ut. Sitter man i regeringen? Ja. Finska partiet sa att i en period i regeringen mm. de sitt mm. röstunderlag för de fick ge hör för sin politik mm. och kunde visa att de var ett regeringsdugligt parti. Mm. Medan samfinländarna som också har suttit i regeringen, nu är den där bilden kanske lite missvisande mm. för vad som är underlaget idag. Mm. Mm. Men när de satt i regeringen då fick kompromissa på det som är de viktigaste frågorna för mm. de här partierna, invandringskritiken, EU-frågan, samtidigt som de fick göra eftergifter när det gäller välfärdspolitik. Mm. Och så och partiet splittrades. Mm. Det finns nu två partier, Stanfinnländerna som är det ursprungliga partiet och sen ett nytt parti, Blå Framtid där den gamla partiledaren bildade, alltså Timo Soini, mm. Mm. och där alla ministrarna också finns med och som sitter mm. i regeringen idag. Så det partiet har liksom drabbats negativt mm. av regeringen. Men det skulle du ha gjort, alltså, om man säger så här det har inte behandlats annorlunda för att det är ett högerpopulistiskt parti utan de, alltså, väljarna reagerar på deras eh, vallöften precis som de skulle göra på vilket annat parti som helst. Precis, man vallöften. brukar ju säga att de här är missnöjespartierna mm. det, man, väljarna röstar på dem av ren och kär protest. Mm. Det är ju så att De här partierna har etablerat sig i våra partisystem därför att de har framförallt en fråga, men i vissa system då också EU-frågan. Alltså invandringsfrågan, EU-frågan. Mm. Där de här partierna har haft en väldigt distinkt och tydlig position som är då väldigt kritisk, mm. och medan de andra partierna har haft mer positiv inställning. Mm. Nu ser vi ju en förändring där de etablerade partierna har anpassat sig till de här partiernas politik, både Danmark och Också även i Sverige nu när både Moderaterna och Socialdemokraterna- mm. har formulerat mera invandringskritisk politik. Vi ska se om vi har en, en nästa bild som visar hur deras förändring har sett ut eh, under åren här. Eller i, mellan valen. Är det. Eh, och där ser man ju ändå att, att, att de som har suttit i regering, där har de backat. Även om Fremskrittspartiet backat något bara. Medan eh, Sverigedemokraterna och Dansk Folkparti- som inte har varit i regeringsställning, de har ju faktiskt vuxit. Mm. Kan man inte alltså dra den då slutsatsen att det är bättre om man vill bli större att inte sitta i regering. Ja, alltså, det är ju en allmänt, allmänt tendens att partier som sitter i regeringar i Europa idag tenderar att tappa i väljarunderstöd. Speciellt om man är nischpartier. Om man är ett mm. litet parti som har en specifik fråga och man måste kompromissa på den frågan. Som Miljöpartiet i Sverige idag. Och den här procentenheten för samfällen är ju lite missvisande för de. Man har inte haft val efter det mm. att man har suttit i regeringen. Man har val i Finland. Så att man kan ju säga att ja men för, för att backa en procent där man har suttit i regeringen, det är ganska lite. Mm. Men förstås det som man ska titta på, har de här partierna som har suttit i opposition för förmått växa? Mm. Och det gäller ju både Dansk Folkeparti och Sverigedemokraterna. Och de har ju haft, partierna har ju haft inflytande i regeringsställningen. De övriga partierna har ju bara marscherat sig, satt lagt sig närmare och närmare både Dansk Folkeparti mm och Sverigedemokraterna i syfte att konkurrera. få tillbaka de här, här väljarna. Man har både kunnat eh, då bredda sitt, sitt väljarmässiga understöd indirekt har man fått, in, fått inflytande över politiken. Men mm. för ett parti är det också viktigt att visa att man är regeringsduglig. Att man är ett parti som kan ta ansvar direkt mm. Vi ska titta lite närmare på de absolut färskaste opinionsmätningarna med Marcus Oskarsson mm. lite senare mm. i programmet. Där mm. man bland annat ser vad som har hänt med mm. Sverigedemokraterna. Stort tack för att du kom hit. Tack.